Idag skulle åtalet mot en 20-åring som misstänks ha planerat ett terrordåd i Sollentuna ha lämnats in. Men det har dragit ut på tiden. Tingsrätten har nu beslutat att åklagaren måste ta ställning i åtalsfrågan senast den 10 mars. Försvaret har accepterat förlängningen och kammaråklagaren säger att de inte är klara med förundersökningen. Den 20-åriga lärarstudenten förnekar brott och misstänks för förberedelse till terroristbrott. Expressen har tidigare pratat med flera av mannens vänner som beskriver den nu misstänkta 20-åringen som jättetrevlig och snäll.